Ett jättefint läge nu för Mjällby att ta ledningen här hemma på Strandvallen. Han skjuter i mål! Oj, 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 ja, han är säker i de där lägena, Lukas Grill. Och det är ett mycket vackert mål för hemmalaget i den 9:e matchminuten, så noterar vi 1-0 för Mjällby, Lukas Grill. Bra slagen frispark. Och här då, Abdu! Han nickar in den där bollen, han får chansen. Lumala Abdu igen får han möjligheten, och den här gången så lyckas han sätta dit bollen. Ja, han har haft sina chanser, Abdu. Och här dyker möjligheten upp i straffområdet efter den där frisparken. Så här såg det ut. En fint slagen frispark, och så försöker man nicka undan den. Den kommer in igen och Abdu bara skarvnickar den vidare in vid stolproten där. Och det blir väldigt, väldigt svårt naturligtvis för Joakim Wolf, Varbergs målvakt, att göra någonting. Med sin vänsterfot, vi har sett det förut, in mot straffområdet. Och här kommer möjligheten nu för Varberg! Och där är de helt rena, men det är faktiskt offside. På, eller? Nej. Nej, det är det inte. Det såg ut som de stannade upp här. Men det är mål. Och vi har 2-1, och det är en Sima Peter som gör sitt sjätte mål för säsongen. Efter en sån där fast situation. Det har varit farligt flera gånger när Elias Andersson har matat bollar in mot straffområdet. Det är med sin vänsterfot. Så här såg det ut. Elias Andersson in mot mitten, och där kan inte Ivanovski få bort bollen. Och då kommer den in mot en Sima Peter. Och här tittar man ut mot assisterande domaren. Var det inte offside? Nej, är svaret.